över spelet lite grann igen. Bergfall för de bollen nu. Italienarna. Hussein ovanför Altobelli. Ravelli. Ekström, bra gjort. Då håller bollen genom ett inkast. I det här läget behöver inte Sverige chansa någonting, utan de kan spela vårdat, hålla, försöka hålla bollen inom laget. Inte chansa med några allt för dumma saker. Bergomi ser sig om. Altobelli lämnar över till Giannini. Det var en omväg det. Dosena. Fredriksson. Stig Fredriksson. Planens mest internationella spelare förresten med 57 landskampen nu gör. Det är rätt att Stig att hålla bollen. Ja. Och komma med en vettig lugn passning. Det visade han att landskampsantalet ibland kan vara bra att ha bakom sig. Var rutinerat. Giannini. Vialli. Dosena. Det är vinkat för offside igen. Och det är Altobelli det gäller den här gången. Här betonar igen och spelar väldigt skickligt. Imponerande att se. Den svenska försvarslinjen. Långt, långt ut av Ravelli. Fem minuter kvar. 1-0 för Sverige. Det är italienarna som för bollen nu hela tiden. Hålla den här ledningen. Vi måste ha seger i matchen för att behålla den stora chansen till gruppseger. Det är bara gruppsegran som går till EM-slutspelet i Tyskland, nämligen nästa år. Strömberg har gått ner. Se till att hålla tätt så att inte en utjämning kommer som en ren kalldusch här för oss. Det spelar så bra hela matchen. Lennart Nilsson avblåst igen. För att hans ryggleder spärrade vägen för italienaren. Ravelli. Andreas då. Och så rullar Nilsson undan. Johnny Ekström. Bra gjort. Nilsson finns med. Det var färdig också. Strömberg. Jon Ekström ser sliten ut. Jag tycker han kan bytas ut här. Han orkar knappt jobba längre. Vi behöver 11 fräscha på banan. Han tog sig inte tillbaka ur offside-läget efter det här anfallet. Men nu byter Limpar om. Om det blir på bekostnad av Jon Ekström återstår och ser, men han ser väldigt sliten ut. 3 minuter kvar. Och möjligen någonting ytterligare tillagt av domaren. Ja,
annars måste vi ge ett högt betyg åt praktiskt taget alla i laget väl. Ja, det är, jag tycker det är perfekt spel. Det är ett lagarbete i främsta hand. Jag tycker det är härligt att se ett svenskt landslag kan föra detta spel mot en sådan nation. Vi ska inte känna oss underlägsna någon nation i världen idag, tror jag, utan att ta till överord. När segern sötma känns så här nära. Publiken på ståplats till vänster har varit elda på med rökbomber. Kanske ett sätt att fira den tänkta segern. Det är ju Dosena en förunderlig spark. Gera väl i chansen att hålla undan en stund till. 40 070 åskådare. Och nu när bollen är död så kommer Anders Limpar in istället för Glenn Strömberg. Det är väl nästan ett taktiskt byte för att få möjligen ytterligare någon tid att få. För stor praktisk betydelse kan det ju inte ha att få spela i 2 minuter kanske. Han får varma applåder. Han har gjort en jättematch. Strömberg ut, Limpar in. Där ser ni Vicini och Bregentini, de två italienska tränarna. Den nyinsatte Di Agostini balanserade över linjen den här gången. Fram. Sverige vill ha bollen undan det egna straffområdet så mycket som möjligt nu. Tränarna spelar faktiskt tillbaka där, konstigt nog. Satsar på en lång utspark av Senga. Ja, återigen så har alltså, man ser till Göteborgskamraternas matcher också, Hussein och Roland Nilsson och Peter Larsson tagit ner Altobelli växelvis. Han har försökt att gå mot alla tre och inte lyckats mot någon. Och med Altobelli utanför spelet och chanserna så är ju detta italienska lag mycket måttligt. Han har inte varit förbi vettigt, om man så säger, en enda gång under de här 90 minuterna. Var på väg en gång alldeles i början. Där blåser domaren av. Sverige har besegrat Italien med 1-0. Mål av Peter Larsson. Från den andra halvleken. Örgryte i helt vitt. Den första var nämligen så gott som händelsefattig, även om Öster hade ett visst spelövertag. Båda lagen hade väldigt svårt att få någonting ut av sina djupledspassningar. Kanske berodde det på att båda lagen också hade för dagen mycket starka mittförsvar. Thomas Ravelli hade verkligen inte mycket att göra i den här matchen. Öster i anfall. Bra boll från Ronny Persson, men Sven Andersson är med. Vi flyttar fram några minuter. Örgryte om möjligt ännu mer passivt än Öster så här långt. Men här får Peter Karlsson en löpboll och slår på ett skott som dock inte träffar där det ska, utan går ett par tre meter utanför Ravellis högra stolpe. Ja, man satt riktigt och väntade på att det skulle hända någonting som skulle få en att värmas lite grann i det nästan höstlika vädret. Det satt långt in. Öster fortsätter att dominera spelmässigt. Truedsson jobbar sig fram till kortlinjen, slår en boll. Där hinner inte Tony Westring fram, utan Örgryteförsvaret kan avvärja. Och publiken började så småningom att misströsta. Trodde nog att det här slutar 0-0. Men här har vi en pigg nykomling, Hasse Eklund. Det är så rutinerat att han flyttar undan Hans Berntsson och
enbart en reflexräddning där av Sven Andersson fredar Örgryte målet från påhälsning den gången. När Eklund kom alltså från Mönsterås till Öster i år och har redan gjort 4 mål i serien. En tilltaxen nykomling alltså. Och vi har inte sett honom färdigt än i den här matchen. Ravelli kastar ut till Erka Petie. Andreas Ravelli. Och så på nytt en boll fram till Hans Eklund. Och den här gången hittar han rätt. Gör sitt 5:e mål i årets serie. Och ser till att Öster vinner med 1-0. Och faktum var att Örgryte inte lyckades. Johnny Erlandsson fram till Wikstedt. Peter Nilsson för Kalmar. Ut på kanten där. Till Magnus Arvidsson. Jan Jansson får ett inkast. Där kommer inlägget. Och där upp i luften i mål är Billy Lansdowne. Vilken nick han fick på. Engelsmannen Billy Lansdowne nickar in Kalmars ledningsmål. Här ser ni det igen. Järlöf vet inte om han ska gå ut eller om han ska stanna i sitt mål, och så blir det så att han tar ett steg framåt och försöker komma tillbaka, men då når han inte nicken från Billy Lansdowne. Och det är Peter Nilsson som ombesörjer det mesta på mittfältet som ska slå frisparken. Med sin vänsterfot. Och ett jätteläge och mål! Wikstedt gör 2-0 för Kalmar. Björn Wikstedt slipper till på volley. Och Kalmar gör samma bedrift som i inledningen av den första. Som lyckats klart bättre borta än hemma hittills den här säsongen. Men ikväll inledde MFF starkt. Se här till exempel. Per Ågren. Jonas Tern. Leif Engqvist sticker fram. Lasse Larsson placerar sig i straffområdet. Enkelt, smärtfritt, elegant. 1-0 efter 10 minuter. Lasse Larssons 10:e mål ger honom ledningen i allsvenska skytteliga. Men Halmstad kommer igen bra efter den här motgången. Laget kontrade framgångsrikt flera gånger om. Här är det först Malmö FF som tar sig fram. Får en frispark. Och Halmstads kontringar gav inget. Däremot här, Torbjörn Persson till Lasse Larsson igen. Ska det bli 2-0 nu? Ja, ytterst nära är det. Bara någon centimeter ifrån. Och sedan hände det här. Halmstadförsvaret försöker slå undan, men istället kommer Mats Magnusson fram. Och det är också en målskytt. 2-0. Han går upp jämsides med Lasse Larsson i skytteligan med det där påpassliga målet. Trots att Halmstad skapat minst lika många måltillfällen så leder alltså efter den första halvleken. Fint upplopp på högerkanten. Stefan Lindqvist in till Per Olsson. Och så är det 2-1 alldeles i början av den andra halvleken. Ja, vi kunde ha fyllt hela kvällens Sportnytt med målchanser. Det blir massor också i den andra halvleken. Det är inte så ofta Halmstad gör mål på bortaplan den här säsongen, så ni får se det en gång till. Det var faktiskt bara deras andra mål i allsvenskan för året. Per Olsson alltså målnickare. Och Halmstad spelar verkligen inte som en nedflyttningskandidat. Laget fortsätter att skapa situationer framför Janne Möller. Janne Jönsson bakåt sparkar. Och Mats Jingblad tar sig fram. Det blir retur som Per Olsson tar hand om. Men kan ni tänka er, Janne Möller tar den bollen också. Malmö hade också en del att bjuda på. För de 4 500 på läktarna. Efter en halvtimme spel i andra halvlek hände det här. Tillkrånglad situation. Och som vanligt är det Lasse Larsson som håller sig framme. Plötsligt är han bara där och helt fri. Lyfter bollen över Thomas Lansing. Men Tommy Freid klarar på självaste mållinjen. Och minuten senare är Halmstad framme på nytt. Mats Ingblad, stark, kvick, företagsam, störtar fram.
Men visst är Janne Möller med handen på den bollen också. Och han tar också nästa chans för Halmstad. Halmstad skapar alltså möjlighet på möjlighet. Men det blir inga mål för Halmstad den här kvällen i fortsättningen. Tre minuter före slutet kommer istället Anders Palmer, inhopparen. Får in bollen till Lasse Larsson som snubblar sig fri från HBK-försvaret och rullar in 3-1. Paret Larsson och Magnusson har därmed gjort inte mindre än 21 av 25 allsvenska mål för Malmö. Malmö tar ledningen i allsvenskan medan Halmstad just nu är fast i bottenstriden med bara Elfsborg bakom sig. Men fortsätter laget att skapa chanser som idag så blir de inte kvar i botten. Ett par hängmatcher även i division 1 i norrgruppen. Det gör att man får en kickar av en helt enkelt. Ja. Så att jag tycker att efter 1-0 så kändes det som att det här är våra matcher. Nu var det här en seger som i och för sig var nödvändig för att vi ska klara hem det här kvalificeringen till EM-slutspelet. Ja, 0-0 man... hade inte varit bra. Nej, då hade vi hamnat 2 poäng efter och då är det tungt. Då måste man vinna varenda match som är kvar. Nu vet vi, nu har vi inte så stor press på oss. Så att italienarna hemma, de måste vinna den matchen. Mm. Och nu har vi dels med IF och slagit ut italiensk lag. Nu har vi slagit dem på hemmaplan, nu har de press på oss. Det har de. Ja. Och ni har gjort det bra och du kanske har spelat till ett proffskontrakt, men vet. Ja, är det någon som vill köpa så är det bara ringa. Vad har du fått för något vackert här då? Jag fick en klocka utav Seiko här som matchens lirare. Och en buckla för... Först på plan. Först på plan, första målet då. Grattis. Tack. Tack ska jag. Ja, här är ganska öde just nu på Råsunda fotbollsstadion. Men glädjen vibrerar luften och vi ber oss in i innandömet på Råsunda. Ja, nu har vi hunnit ner från vårt kommentatorsbox. Vi har varit nere och tagit in lite av segerjublet också. Jag är verkligen glada. Jag har inte sett så glad Olle Nordin och Ken Karlsson heller för den delen. Nej, inte jag heller. Olle Nordin sa att jag måste ha en stund på mig för att det här ska sätta sig. Ja, så att det är därför du och jag står här. Vi har inte fått ut någon utan man har låst in sig allihop och jublar. Det är ju så att det här gänget har samlats under speciella omständigheter och verkligen laddat för den här matchen. Och nu vill de ha också en stund för sig själva för att fira det här. Ja, det får man förstå. Men alla riktlinjer som Olle drog upp för den här matchen, de har ju stämt nästan till 100 när man har facit i hand som vi kan få som ska sitta och hjälpa svenska folket med det här. Och det är skönt att vara så disciplinerad folk på arenan som törs spela fotboll. Ska vi våga i en sån här segerstund också påminna om det som ska komma? Vi har ju alltså Schweiz om 14 dagar och det fordras att de laddar om likadant i princip. Vad tror du om den möjligheten? Ja, Schweiz är inte lätt idag. Det här är ett bra nation. Ja, det är ett proffsigt landslag vi har, så att det är ingen fara. De vet att den här matchen är över nu så är vi tvungna att börja ladda igen. Så att det är svåra matcher kvar, visst är det det. Sverige gäller som favorit och vi vet vad det innebär. Alla vill lägga en favorit på fall och det är... Men jag är inte orolig, men det är klart, nu står man väldigt glad här på att man smittas av det hela. Men då tror jag på det här laget. Varje match, en ny match och nästa match om 14 dagar. Men låt oss vidare glädja oss. Och den här segern ikväll, 1-0 för Sverige alltså i den viktiga EM-kvalmatchen. Festliga fotbollsföreställningen på Råsunda. Hej för ikväll. Den våg av nya museer som byggts över hela världen under 80-talet har varit en viktig plattform för flera av världens ledande arkitekter just nu. Till dem hör James Stirling och hans kompanjon Michael Wilford som på ganska kort tid ritat 3 stora museibyggnader. Stirling är engelsman och betraktas allmänt som sitt lands främst. Var det tjänsteresor? Chefs-JOs turer med sitt tjänstekort granskade. Real fired with both barrels again close to the half hour. First of all through Hugo Sanchez, the Mexican who was last year's top scorer in Spain. And then Everton's normally reliable defensive system cut to pieces again. Butragueño in the clear, Bobby Mims left totally exposed,
so too were Everton's shortcomings. Hardly pleasant viewing for Howard Kendall, visiting from his new base in Bilbao. At least he saw his former club pull back one goal from Paul Power, 4-1 in the 61st minute. But that was a drop in the ocean. Sanchez immediately replied with his second goal, a fifth for Real. And the difference between the two sides emphasized by the sixth from the Spanish champions, a lordly piece of finishing from Michel. It was incredible, actually. I heard Howard talking on the radio the other week, and he said that he was going to take all his coaches down to Madrid and sit them there. His second goal and Derby's third as they stylishly brushed aside their Spanish opponents. At Derby, Mark Wright will be teaming up with one of England's most respected post-war centre-halves, Roy McFarland, now Derby's coach, hoping, of course, to benefit from McFarland's vast experience. He's a quality player, point blank. He's a very good centre-half. He's a young lad who has played the majority of his career in the First Division, to which playing in the First Division he forced himself. It's a pity, because there were lots of illustrations in the game of why Liverpool made John Barnes one of their summer signings. Barnes, the inspiration behind most of Liverpool's attacks, including this one with Paul Walsh. Barnes was himself to beating goalkeeper Abel Rossino. And it was Barnes who laid on the pass from which substitute John Walk finally got Liverpool's winning goal at the second attempt, 11 minutes from time. There was to be no Merseyside double when Everton faced Real Madrid in the Bernabeu Stadium, but Regueiro put Real ahead after 15 minutes. It was to be a champagne night for 75,000 Spanish supporters as their team won the Santiago Bernabeu trophy in storming style. 21-year-old Martin Vazquez created the second goal by Everton's Alan Hunted by Nottingham Forest. The third goal came after 29 minutes. The scorer this time was the Mexican, who's made himself the most prolific marksman in Spain, Hugo Sanchez. But the best goal was the fourth a minute later. Real now was sweeping from one penalty area to the other as in days of old. And this near-perfect move was completed by Butragueño to make it 4-0 at half-time. Everton were without eight first-choice players, but Poynton and Sheedy created a second-half goal for Paul Power. But Real were unstoppable. A free kick led to number five. Again, Hugo Sanchez, the scorer. And when Michel made it 6-1, not to mention three goal-line clearances by Everton and two Real shots against bar and post, one realised why Everton's former manager, Howard Kendall, described Real's performance as masterful. Yes, a bit of a shock result, that, to say the least, but the champions are still unbeaten this season where it really matters. And making his debut in the Football League for Newcastle at Norwich next Tuesday, Juan Francisco Hernande Lima da Silva, or Mirandinha if you're in a hurry. He's the first Brazilian to play here in 100 years of league football. Other South Americans have tried their luck before with mixed success. John Motson reports. It was getting to know you time on Tyneside yesterday as 28-year-old Mirandinha met his Newcastle teammates and trained with them for the first time. It's a bold piece of enterprise by Newcastle. The marriage is intended to...